Hej allihopa och välkomna till ännu en onsdagsuppdatering tillsammans med bästa Drew såklart. Hej! ja, idag är det ju en liten festival på G här. Starcoins, de kommer att gå åt. Ja, men eller hur? Starcoins, de kommer bara flyga. den här kommer förmodligen komma upp rätt sent också, bara för att både jag och du somnade. Liksom. Det var... ja. Ja, nej, men vi är trött dag idag. nej, men det står så här på hemsidan. Nu har jag säkert börjat läsa redan innan mig. Välkommen till Ryttarfestivalen. Hej Starfem, Ryttarfestivalen är igång. Gör dig redo att glänsa. Ryttarfestivalen, tävlingsbanor är redo och dansgolvet är uppvärmt. Vi firar den jubileiska andan med en festival som ingen annan. Vi har förberett tävlingar, dressyr, banhopping, uppdrag, quiz, gåvor, hästar i nya färgvarianter och så mycket mer för att göra en hel månad. Det handlar om att heja på dina lagkamrater och sprida bra stämning för Jovik. Festivalen stannar här i 4 roliga veckor, alltså en månad. Det slutar i samband med onsdagsuppdateringen den 4 maj. Mm-hmm. 4 maj, vad är det då? Det är vadå? 4 maj, är inte det en speciell dag? Jag tänkte bara på 1 maj. Valborg, sista. Mm. Och sen kommer 1 maj, då ska man demonstrera. 4 maj. Jag kan väl demonstrera innan. men hon rör det inte, det kommer tillbaka nästa år. Se där. Festivalområdet i Moorland, okej. Okay. Ja, men det här sa de ju lite om förra gången, att det var i Moorland och lite olika ställen var den ju på. Festivalens huvudområde finns i Moorland, okej. Okay. Kika efter Linda utanför det Temstall eller prata med Tan på festivalområdet utanför Moorlandstallet för att delta. Från festivalområdet hittar du en snabbtransport till championatet. Oj, oj. Det är bara att gå fram till Julie bredvid championattavlan. Du får inte bara chansen att visa upp alla dina färdigheter. Championatet ger nu häst XP permanent. Ja, även efter festivalen är slut. Oj! Alla championat kan så... Nu ska ni ju börja använda era hästar som inte är levlade i championaten. Bara för att då får ni XP. Okej, så då gör det inget man förlorar. Nej, men precis. Skit i om ni losar liksom. Nu får ni XP. Nu är det det man ska tänka på. Ja. Se till att göra det dagliga uppdragen för att få ytterligare XP och vårpoletter. Okay. Mm-hmm. Du kan byta dessa poletter mot exklusiva priser som den urgulliga kaninhusdjuret. Och ett dressyrsätt med en ny dressyrsadel. Och ett schabrak. Oj, oj. Okej. Då vet vi det. Mm. Vad mer kan man hitta på i Moorlandsområdet? Det finns äntligen en ny tävling i Moorland. Festivalområdet belönar dig med massor av expo. Det vill du inte missa. Dansgolv med DJ Kai. Lyssna på Nomis nya låt. Pandora med mera. Veterinärvård. Ja, det var ju bra. Ja. Småprata med några av dina favoritkaraktärer. Okej. Okay. Se tillgängliga för vårpoletter och ytterligare sätt går att köpa. Ja, sätt tillgängliga för vårpoletter går att köpa där i målen då. Mm. Och supersäta nya kaninhusdjur och så är det bilder på dem. Jättesöda är de. Åh, den brunvita. Åh, eller hur? Ja, oh my god. Skitsöt. Okej, det är jättemycket att läsa här, men jag vet oj, i alla fall oj, att oj, ja, oj. Precis, det är hur mycket som helst, jag kommer inte läsa allt detta, men detta, det här engelska fullblodet tycker jag är jättefint. Och jag tror att detta är det kommer ändå stanna under festivalens tid. Det stod någonting om det när vi nu loggade, snygga boots. Okej, okej. Ja, nej, nu hoppar vi in i spelet tycker jag. Är vi så? Jag bara jag kom på 4 maj. Det är ju Star Wars-dagen. May the 4th. Just det. Det var May the 4th be with you. May the 4th. May the 4th be with you. Ja, okej. Okay.
Det här står det lite. Det var, här står det, det nya engelska fullblodet är tillgängligt för Star Riders. Okej, så det måste vara Star Rider också. Oj. Mm. Vid Jovikstället fram till den 4 maj. Så det är endast tillgängligt under den här månaden då. Mm. Spännande. Och så är det fler grejer för Star Rider. Så det är lite kul nu när man... Det är inte så mycket längre. Okej. Okay. Jag är här vid... Var? Så står jag. Jag står här vid Solde Loke. Jag kanske inte ska vara här. Va? Alltså, vid fontänen. Jaha, där. Där hamnar jag. Jag känner mig inte så vårdig. Jag känner mig typ hustig. Ja, men vi ska ändå handla nu. Ja, men precis. Vi ska ändå hoppa. Så det är lugnt. Jag är vid utgången här. Nej, det var inte du. Jag är i mitten. Jag står kvar på stället. Så att... Ja, du står kvar. Okej, jag hämtar dig. Ja, det är bättre att du hämtar mig. Bara för att annars det finns ju några utgångar här, om man säger så. Där är du. Här är jag. Åh, fina hästis. Ja, level 14 nu. Så. Jag ser där. Ja, jag är ju lat att levela mina tider. Så. Ja. Ja. Men. Ska vi åka till Morland? Eller ska vi... Och kolla där, för där stod det att du började allting. Jaha, började allting där. Ja, men då är det väl bäst att du gör det då. Då tar vi transporten här. Då. Åh, måste man vänta? Visst. Eller, var hästarna här? Nej, jag tror att de är uppdelade kanske. Ja, skitsa, men vi åkte i Målland först. Nej, vi åkte. Om det stod att det började i Målland så började. Ja, men det stod ju precis att det började i Målland alla. Så nu ska jag bara hitta Målland, för jag är ju bit hemställ, hux flux, överallt. Så, ja. Vi får se. Jag kanske byter tillbaka till Morland igen. Okej. Okay. Ingenting igen. Så. Mm. Nej, inget här. Okay. Mm. Men här uppe. Nej, det är förmodligen uppe vid midsommargrejen. Ja, där är massor. Och där ser man häst. På kartan ser jag två gula grejer och en hästsymbol. Hästhuvud. Hästar. Här uppe ser man. Ser ni det där uppe? Vad fint. Ja, det här blir spännande. Nu svänger jag åt fel håll, men nej. Jag tar inte den vägen man inte ska gå. Ja, jag tar ju huvudingången här då, så man ser. Oh, man kan ta bilder med sina hästar här också. Hej, mycket folk här. Oj, ja, det var det. Vi är inte de enda som är tjuta. Då går det när man inte är med när de börjar direkt. Nej, men kolla. Var är du? Ridsättet. I'm lost. Vi är inte... Hallå. Vi måste vara i sån här... Oj, här var det mycket folk inne. Där, jag ser dig. Åh, nu ser jag ridsättet. Men vänta, vadå? Kan man... Jag skrev till dig. Du kan väl typ för en... Åh, vad snyggt. Oh my god. Men där kan man köra. Nej, man måste ha såna grejer. Åh, vad snyggt. Okay. Vill ha. Alltså, varför blir dina den här vita också ibland? Mina vad? Alltså, ibland är den boxen typ sån här, när jag scrollar neråt och sen scrollar uppåt igen, så blir det blir vita. Då. Yes. Ja, okej. Okay. Det är inte bara jag. Vill du bo i grupp eller? Ja. Jo, det är jag. Så. Ja, den där, det ska vi ha. Ja, där ska vi det får vi lära oss. Ja, lite som mästare. Kan man sätta sig, antar jag. Kan man göra? Nej, jag måste testa. Du måste testa. Jajamän. Kalla. Och det glitchar inte ens. Du sitter faktiskt i stolen. Åh, så bra. Så där. Du sitter och softar lite. Men det har vi gjort för hela dagen, tycker jag. Så nu ska vi... Okej. Okay. Ja då. Börja läsa nu, jag kommer icke fatt. Ska vi se... Nu kikar jag runt lite. Här är det också någonting då. Och det är husdjursbutiken. Ninnis. Men det är bara svart så vita kaniner. Vart är den andra då? Nej, men då kanske man får... Jag går upp och kollar. Men om jag går på styr. De kanske... Nej, på styr är den... Åh gud, de kanske 3,50. Man kan köpa en svartvita för poletter, självklart.
Och den andra bruna som vi tyckte var så söt kostade 3,50. Okej. Okay. Jag ska se om det finns något annat som jag bara, det var mycket folk här. Japp. Yep. Nu ska vi se. Nej. Åh, hästar! Hästar, hästar! Hästar, hästar! Ja, du, här är det dina älskade Lusitanos. Ja, jag har faktiskt skrivit stapeln med Lusitanos. Det är bara jag som med Lusitanos, det är typ Lusitanos överallt, vännen. Ja, men jag har ju alla. I alla fall på mitt andra konto. Ja. Vi tar fler. Fler. Och här är också kläder. Bobcats kläder. De var faktiskt inte jättedumma. Det var, åh. Jag ska faktiskt ha en sån. En Bobcats överdel tror jag. Oh. Jag vill ha en sån. Och Joes är så bra. Oj, den var snygg. Och det köper man också med poletter. Alltihopa köper man med Alltså, vi måste ju bli galna här på poletter. Japp. Hur man nu gör det. Ja, nej, men det får vi se här med Loretta då. Om du tror du kan svara rätt i mitt quiz antar jag att du är värd chansen att försöka vinna den här jackan. Okej. Okay. Yes. Quiz här. Är du med nu då? Ja. Kan du gissa rätt? Som medledare i den bästa ridklubben och den bästa ryttaren i staden så har jag såklart det viktigaste jobbet i festivalen. Jag är, vi tar och gissar, en cirkusclown, säger den andra då. Quizmästare, försök besvara mitt quiz om du känner för det. Tagga ner nu Loretta, vi är faktiskt med quizmästare. Fint att se dig igen, Zoe. Om du svarar rätt så vinner du den här coola jackan. Tillbaka till dig, Loretta. Jo, vi har en nedtecknad historia som sträcker sig långt tillbaka. En lokal historiker bestämde sig för att forska om tävlingar och hon upptäckte något häpnadsväckande. Genom att titta på referenser till tävlingar som hållits från John Jarls dagar ända fram till nu har hon räknat ut att antalet tävlingar nu uppgår till, oh god nej, 100 000 tävlingar, 500 miljoner tävlingar eller 1 miljard. Nej, jag menar de alltså så många som folk har, gånger som folk har sprungit tävlingar överhuvudtaget? Alltså det borde ju vara så. Det måste man ju tänka. Ja, eftersom det finns flera miljoner konter så måste det vara minst 500 miljoner, eller? Ja, det kan ju inte vara 100 000 som det finns över en miljon. Men det är omöjligt. Nej, det går inte. Så det måste vara minst 500 miljoner. Men alltså, så tänker man att alla har typ kanske 3 sidor med hästar som är 15, över 15. Ja, hur många tävlingar har man sprungit? Oh my god. Och det tar ju typ 3 dagar. Jag tar 1 miljard får vi se, eller? Det är mycket. Ja, men det är dubbelt så mycket. Det är... Ska jag göra det? Ja, men gör det. Okej, 1 miljard. Va? Ska jag läsa vad hon säger? Ja. Va? Du gissade rätt. Jag måste nog göra quizet svårare. Ja, vad bra. Jag väntade och tog det också. Jag bara... Sneaky. Vad jag tror att det rätta försöker säga är grattis, du vinner 1 miljard tävlingar, jackan. Nu kanske du förstår varför du ville att jag skulle övervaka henne. Hon har social kompetens som en ök. Jo, men det vet vi ju redan liksom. Yep. Vad du övervaka av alla skrattätande saker som kommer ur din mun. Det bör för mig att låta dig hjälpa till. Jag var helt emot det, men det hoppas förmodligen att lite av min glans smittar av sig på dig. Vet vad som skulle vara skrattretande om det kom ur din mun, eller detta? Orden, jag vinner. Glor, din ridning är klumpig och löjligt långsam. Zoe, du borde nog ta ditt pris och hitta något roligt att göra. Jag tänker fortsätta munhugga lite här. Jag kan se sykningen när vi tar på henne. du är under mig. Okej. Okay. Okej. Okay. Grattis, du kommer se så fint i jackan. Okej, okay, nu ska vi se. Okay, nu är det 1 miljard i mig här, så nu får vi flatta oss på. Och så ska vi se hur jackan ser ut. Ska vi se. Ah, vad fin! Vänta, är det tärnspar? Den är tärnspar! Det måste det ju vara med tanke på vad frågan var.
Ja, men det skulle vara jättefint. Ja, precis. Det ska vi säga. Jag hade ett par gula stövlar här i väskan. Så. Ja, men kolla där. Skitsnygga. Ja, min outfit lämnar lite över. Men vi måste ju handla säkert snart. Ja, men precis. Vi ska handla. Det är lugnt. Det är lugnt. Okej, ja. Vad har vi här borta? Är det mat och sånt då? Eller är det cancer? Eller vad är det här borta? Ryttarnas festbutik. Nej, det här är också sådana. Här kan man köpa grejer. Utan, alltså med Starcoins. Åh, kolla på den där. Den här silverfärgade. Titta vad fin den är. Kolla knapparna. Ja, så fina. Ja, den här kommer jag ju att köpa. Åh, titta handskarna. Ew. Oh my god. Ja, okej. Okay. Här är massor. Oj. Och scrolla ner. Oj. Alltså, jag kommer att köpa Stockholms igen, tror jag. Okej. Okay. Jag ska inte köpa allting precis exakt nu, för jag känner att mina Stockholms kommer inte att räcka. Nej, jag känner lite så, jag bara kollar bara att jag bara alltså en del har jag ju sedan förra året, så är ja, men de här, ja, det är massa som jag ska, men jag tänkte jag ska köpa häst också, jag köper hästarna först och sen så får vi se hur mycket ja, men jag gör likadant, men då vet vi att här finns lite saker att köpa. Här ska vi handla. Där ska vi handla. De här hästarna vill inte jag ha. Jag har det här. Den hästen här, tror jag. Nej, men den här Lusitanon är ju den vackraste som finns. Den måste alla ha. Den brunar borta. Och flugskimmen. Så flugskimmen är också jättefint. Jag har flugskimmen på det andra kontot. Ja. Det vet du. Den är faktiskt, det är faktiskt den enda level 15 jag har på det kontot. Whoops. Whoops. Oopsie. Vänta. Oopsie. Här är ett gult uppdrag. Vart? Ja, där. Och här nere i backen. Det är så mycket folk. Jättekul att se alla inne. Ja, verkligen. Introduktion till huvud... Vad står det? Huvudhubben. Huvudhubben, ah, okej. Okay. Välkommen till Ryttarfestivalen. Det är jag som är Tän, din värd för målnadområdet. Och vi får tre sådana. Bra. Jag kommer att levela upp min häst här också. På en prestation av huvudhubben i Måland. Ja, tack. Okej. Okay. Åh, herregud, oj. Vad mycket det blev. 1, 2, 3, 4, 5. Oj, vad mycket. Okej, ska vi börja med första då? Festivalområdet. Berit festivalområde vid Jovikstället. Lily Bones är där och väntar på dig. Eller... Jag kan få lite sådär. Besök varje aktivitet vid huvudhubben. Okej, jag kommer bara klicka på alla. Typ, och, eller i alla fall försöka. Det är ju här i alla fall. Det vill man ju göra här liksom. Ja, men precis. Vissa grejer är här och då vill man göra det här. Men ska vi inte göra den då? Aktiviteten vid huvudhubben är ju den första. Den kan man ju bli klar med nu på en gång. Ja, jag ska bara... Jag har en kvar. Okej. Okay. Så, nu är jag klar. Okej, okay, herre Jesus. Ja, men vi har redan besökt. Ja, du ska du ha dina. Okej, okay, jag får väl besöka det igen. Självklart kommer du att träffa massor av människor som är här för att kul att prata. Jag såg några tjejer från de andra ritklubbarna stå och skämta med varandra. När du ser dem kan du hälsa att du borde sluta flamsa och börja träna för att kunna ta andra platsen efter Bobcats. Okej. Okay. Oj. När man klickar någonstans eller? Ja, det är sån här typ stjärngrejer eller så här blinkande, glittrande grejer lite överallt. Här kan du nå ditt förråd för att hålla ordning på det. Åh, det finns ett förråd för varje. Åh, vad bra. Ja. Gillar vi. Det är typ jag. Jag har jobbat. Nu ska vi se. Vi har lagt till bakgrunden för att ta bilder. Perfekt för dina uttrycka dig själv aktiviteter. Okej. Okay. Får ta någon sådan bild. Sedan. Jag ser det för saker nu längre upp. Eller? Det här är tävling, va?
Eller? Ja, det är det. Jag har ingen aning vart du är just nu. Nej, men det var där vi var. Alltså, det är ingenting som glittrar för mig. Eller också är det så mycket folk så jag ser inte. Alltså, måste man inte gå och hälsa på alla igen? Eller? För det glittrar inte överallt för mig heller. Men det är fortfarande liksom saker som är liksom... Alltså, jag kommer inte hinna ta alla konversationer, så jag klickar bara förbi dem lite grann. Ja, men klicka på you kanske? Ja. Man ska klicka på honom i alla fall. Här kan man byta mat till. Byta mat till bara. Vad är det som är här nedanför då? Här uppe är någonting. Ja, det är transporter. Nej. Om jag skulle prata med de här. Oj, vad mycket text. Tävla i ett championat, står det här också. Med Julie. Oj, det var på andra sidan också. Har du sett det? Ja, jag står här och pratar med några. Ja, okej. Okay. Jag bara, nej. Jag vet inte vad jag håller på. Här är en scen. En scen. Ett dansgolv. Se till att kolla in dansgolvet. Det finns massor av fina ställen för en picknick där också. Oj. Om du någonsin vill dansa också eller ta en liten paus, kan du gå med dina vänner. Och där kan man köpa mera prylar. Det var någon som var där är de här bombhästarna kvar. Varför är det grönt upp och säkert någonstans? Ja, men du har väl gjort någon av grejerna du skulle göra? Förmodligen. Ja, det är väl hon i mitten då. Så att jag har gjort någonting, men jag vet inte vart. Jag vet inte vad jag har gjort. Gjorde du någonting vid Loretta eller? Ja, det är Sam. Nej, ett Sam där. Jag får ta och göra det. Då kan man göra det. Tror du? Wow! Måste inte klockan vara något? Jag vet inte, det stod bara gör ett champ. Och jag antar att de bara liksom skickar iväg. Jag fick 3 stycken sådana nu. Det finns mer att göra, Jovik. Okay. Har du gjort tävlingen? Vilken tävling? Om du rider upp till där man kunde fotografera sig. Ja. Så står Beatrice här. Jag tror att det är en tävling. Beatrice där. Ah. Klicka på henne. Japp, det är en tävling. Oj, oj. Ja, okej. Okay. 400 till hästar, men det är inte dåligt. Okej, okay, nu kör vi. Jag har en liten ponny, jag ser inte det. Det kommer så här stora hästar bakom mig, bara ställa sig mig. Japp, titta! Ja. Det går extremt fort, kände jag. Det är bra, jag har dig att följa efter. Ja, men eller hur? Ta täten här. Det är inte alltid bra att följa efter mig, som du kanske vet. Åh gud, jag fick en glitch där. Ah, du är nere här. What? Nu så, nu springer jag om dig. Nej, jag ser inte det på min bild. Så det händer inte. Men var ska jag? Och nu är jag vilse. Ah! Jag med. Där. Nej, ska jag. Nej, nej. Nu sprang de mig. Jag bara, vart ska jag? Ah, jag vann! Satan! Oh, okej. Okej, ja, men vi kunde rida i alla fall tidigare. Det var ju bra det. Mm. Då blev det grönt där nere. Också. Ja. Det är någonting... Jag har inte pratat med Hugo, jag kanske pratar med honom.
Vad är det där då? Polett för bara... veterinärvård. Men jag vill inte göra det. Du behöver inte göra det, du får grönt uppdrag ändå. Ah, alltså... okay. Ja, okej. Jag tar hand om mina hästisar, okej? Okej, husveterinärvård, klar. Det som är konstigt är att jag har en... alltså, åh, herregud, nu kom det... Först så stod det typ ingen där och sen plötsligt var det en miljon personer där. Jag bara, panik. Okej, jag måste ta upp kartan lite för jag tror att det är lite grejer som inte är just här. Nej, jag tror vi ska till... Du, det finns... här har du tagit den här att tävla i championat? För det hade inte jag gjort. Ja, championat har jag inte gjort, nej. Man kunde ta en grej där i alla fall, men... Tävla i ett championat. Du borde anmäla dig. Men... ja, okej. Okay. Alltså, jag fattar ingenting. Okej, okay, jag har anmält mig nu. Vad ska jag göra då? Jag antar att nästa gång vi kommer på ett tramp så kanske vi får extra poäng eller något. Jag antar det. Alltså, nu när man har klickat på henne så antar jag att det är det man måste göra för att få de här extra poängen eller extra XP. Typ. Mm. Om man säger så. Mm, okej. Okay. Men där fick jag ingen grönt där. Men det är, jag tror att vi nu måste bege oss till... Har du... Ja, för jag hade ett gult här så, som dök upp här. Eller så hade jag inte tagit med. Men jag tror vi... Vart då? Nej, men alltså av henne. Men den kanske du redan hade gjort. Jag tog alla alltså, på en samma gång om man säger så. Vad som irriterar mig jättemycket är att jag har massor med såna här... Någonstans här ska jag klicka på någonting. Jag vet inte vad. Jag har gula ringar, men klicka på allt. Inget händer. Åh! Här åker man ju. Vadå? I den här fina vagnen. Då, vart är du nu? Jag står bredvid... det står en vagn här med lite folk i. Blå vagn med gula... Ja, den, man åker med den till Jovikstallet. Nej. Jo. Vad coolt. Yep. Det kostar ingenting, eller? Nej. Noll. Kostar noll. Mm. Let go. Ja, men det var ju asnice. Slipper man hålla på och åka fram tillbaka. Jag ska säga. Mm. Okej. Välkommen till Jovikstallet, sa vi. Tack, tackar. Så här står Lilly. Ja, men hallå, hej. Så. Då. Yo, yo, yo. Välkommen Zoe. Jag är superglad att du är här. Okej. Okay. Rundturen. Åh, nej. Men först vill jag öva ett rim på dig. Jag vill utmana de andra klubbarna på en tävling. Men vilken, inte vilken tävling som helst. En rapptävling. Okej. Okay. Ska man rappa nu då? Ja, precis. Kom igen. Yo, Bobcat Foxes. Ni kan försöka varje dag. Men försök ni slå mig så här, min segerlag. Era hästar är fas i sina boxar. Trugga slappt på sitt hö. Min... Jag har ingen aning om att säga det. Rappentaxar från Fajtentaj. Typ något sånt. Hon är inte lika slö. Det vill säga att ingen vet hur man uttalar Rappenfaxa. Nej, eller hur? Nej. Rappenfaxa vom Schwarzenteich. Så ingen kan snå mina texter. Eller något. Ja, men det är ju smart i och för sig. Om ingen kan uttala det utan hon så kan ingen snå texterna. Sant, sant. Okej, gå och ta det runt huden nu. Ja, visst. Jag gör det sen. Terräng. En av de klassiska aktiviteterna omkring är terrängtävlingen. Våra besökare vill ändå skulle komma tillbaka i år också. Okej, duke. Men innan jag går, nästa vers, himla grym. Tänk dig bara ett coolt resultat och Bulldogs med den här låten. Redan har något coolt. Gud. Jo, jag gör rätt. Jag gör aldrig minsta fel. Jag kan tävla hela dagen och käka minsta fel. Sina pilar och material grejer på tidigare. När du backas och Bulldogs spelar sånt ingen roll. Det var faktiskt bra. Jag vet, du behöver inte säga något. Min flow är grymt. Väntar du bara snart. Är jag nästa Raptor eller Elisabeth?
Men, ja, okej. Okay. Visst. Alltså, jag är nästan rädd att klicka på nästa, för jag vet att jag kommer... Nej, nu vill vi höra mer. Det här är en av våra återkommande favoriter också från öppet hus-evenemanget. Besökarna älskar det. Gå och testa banhoppningen med coffee break. Ja, kafferöst. Men vänta! Jag är faktiskt klar med text till. Den är riktigt stark, yo. Yo! Ingen har chans. Jag kan inte få däng. Yeah. Rätt att sprida ordet sitt slöa gäng. Jag bränner fram. Tempet ökar mycket. Hatarna kan dra om det inte pallar trick. Yeah, take that! Ja, hon kommer hata det där. Ja, gjort det. Hon kommer hata det så mycket. Ja, det var roligt. Det var roligt. Ja. Okej, vänta. Här måste det vara... Hästar. Alltså, vi är totalt helvimsiga så här. Och så här, vi klickar på allting. Wow, hästar. Oh my god. Ja. Okej. Oh, jag har den nya. Har du också det? Ja. Oh, jag har den nya. Så här ser den. Det är några, inte alla, men nästan alla förmodligen då. För det är många som jag pratar med. Tycker hälften. Ja, typ. Jag tror det var ungefär hälften som har fått den nya, hur man ser hästens animation. Så man kan se så här liksom att så här står hon i vila, så ett skritt, trav, kort galopp, galopp och snabb galopp. Så du kan se allt detta innan du kör på hästen. Och sen kan man också liksom byta hårem, man och så vidare. Liksom. Och sen självklart beskrivningen är kvar. Och allt det här liksom, det är kvar. Men du kan se alla de här animationerna innan. Som är så himla häftigt. Oj. Ja. Så men det... vänta, vad har du ett hårem? Okej, om det finns flera sorters hårem. Ja, här till exempel, bara så byt hårem. Så byt man. Så kan man till exempel göra det direkt innan. Liksom, bara, men jag tyckte okej. Okay, men han har en fin idé. Så kan jag göra det direkt på plats. Och sen se andra raser. Ja, det kan man också göra. Se andra raser. Och då kan jag se de andra som står här vid. Då. Och det är ju araben då. Jag har redan den här. Så jag med. Därför tänker jag inte göra köpa den. Men jag vill ha det engelska hundbladet. Så jag kommer ta den som den är. Faktiskt. Ska vi köpa? Ja, vi köper den. Oh my god. Anpassa och köp. Och jag gillar gärna att ha bara, och då kan man, oh my god, man kan välja ålder direkt och kön. Okej. Okay. Vet du vad jag fick för namnförslag? Nej, oj, nej, nu gick jag ut. Nej. Jag fick Easter Legend, som jag tycker är lite så här, för de har tagit bort påskfirandet. Så jag funderar faktiskt på att ta det nästan. Det är mycket vad häftigt. Jag slumpade och så fick jag upp Rose Pie. Jag har en häst som heter detta och då kom det upp ett utropstecken där det står You already own a horse. Jag har på det på engelska. Nej, vad bra! Du äger redan en häst med det här namnet. Så då kommer det ett litet grönt utropstecken så att du vet, så du inte liksom råkar köpa en häst. Men har jag ett namn kan du kolla. Liksom. Nu behöver du inte göra det för nu kommer det. Bra. Men alltså, det är ingenting som stoppar dig från att köpa den ändå. Nej, det. Du kan ändå ha liksom, en till Rose Pie om du nu vill. Om man har jättesvårt att komma ihåg namn, så kan ju alla heta exakt likadant. Ja, men precis. Man kan ju ha typ tre som heter likadana och man bara, åh gud, nej. Typ. Ja, men jag har bestämt mig faktiskt. Min ska heta Easter, men jag ska kalla honom för Östen. Ja, men gud. Det här är Östen. Östen är vuxen vallack. Vad ska min heta då? Oh my god! Jag säger ingenting. Jag säger bara... Okej. Okay. Vi får fortsätta. Okej, men jag tror Marzipan. Och det ska vara en vuxen sto. Så ett Marzipan. Och då köper jag hästen. Ja. Oh my god! Precis! Åh, herregud, vad fint! Alltså, tummen upp, Star Stable!
Och sen ser du vad som händer sen. Nu kan jag liksom bestämma, vill jag rida den här hästen nu? Eller vill jag skicka den till stallet? Ska vi ta dem eller? Ska vi rida dem? Ah, jag vet inte. Ah, frestande. Ska vi rida dem? Vi måste ju testa. Ja, vi rider dem. Vi rider dem. Ja, rid nu. Rid nu. Rid nu. Oh my god! Men det drömde, fast nu har vi ingen utrustning. Nu är ingen utrustning. Jag precis vad det jag tänkte säga. Undrar vad som händer med utrustningen. Jag tänkte det. Undrar om det flyttas över. Men det gjorde den inte. Men... Nej, nej. Häftigt. Gud, vad fint. Det är häftigt. Men vänta, vad har jag för... Har du valt annan man? Eller? Har jag valt annan man? Du har valt en annan man. Har jag? Men det gjorde jag ju inte. Jag skulle ha... Nej, du har ju knoppar. Det kan eller inte det vara. Kanske jag. Jag vet inte. Ja, men jag tycker i alla fall det var fin i knoppar. Åh, vad fin den är. Åh, vad fin. Hej, lilla Östen. Åh, min heter Marsipan. Marsipan och Östen. Ja, men det passar ju jättebra liksom i stor Marsipan nu till april. Ja, liksom. Precis. Ja. Nej, jag är nöjd. Så I'm nöjd very... alltså. Ja. Jag ska se om jag har någonting liggande i väskan som man kan typ sätta på. Okay. Jag kan ju sätta på. Vad har du för någonting? Jag har klubb grejen. klubb outfit. Nej, men kolla, här är ju en butik. Men då får jag ha på svart. Det här går ju inte. Sådär. Ja, men det är snyggt. Så snyggt. Nej, det är verkligen inte snyggt. Alltså, jag har inte tagit skämta mer. Okej, vi kollar i ryttarnas butik här. De har samma här då. Mm. Okej. Ja, men det här vinröda passar bra till. Mm. Tycker jag. Jag kör på det. Nu blir jag jättefattig. Alltså, jag vet inte om jag tycker det. Jag kör på det i alla fall. Så. Alltså, jag kommer också bli fattig. Köp. Jag vet, det här är jättehemskt. Så. Vill man ha? Nej, men så. De passar ju inte. Vänta, vinröda, benlinjer, barockstil, svarta. Passar inte riktigt tycker jag med sadeln som är brun. Nej, jag väntar lite. Det blir den här konstiga kombinationen. Nu är inte naken häst i alla fall. Eller hur det? Jag känner att jag kanske ska ha någon rosett. Den får ha en vit rosett. Så. Den är så fin. Vit och svart. Jag bara, vad så fin. Jag körde på det vinröda. Vad gör vi nu? Ska vi se. Nu har vi några grejer vi ska göra här. Det här har vi en vi ska prata med. Luciana. Välkommen till Riktiga Festivalen. Så jag är värd här på Jojo-stallet. Okej. Som du vet är jag med i Fine Foxes. Ingen skugga på Bobcat. Men festivalarrangörerna ville uppenbarligen att Jojo-stallet skulle presenteras som den bästa ridklubben. På tal om ridklubbar, är du med i någon? Nej. Självklart. Jo, det visste jag. Klubbar är bäst, eller hur säger du? Så sant. Bara en klubb är den bästa. Vad jag försökte säga är att inget går upp mot känslan av att träna, tävla och uppleva sociala aktiviteter med min klubb. Okej, nu går mig. Du är här för en rundtur på Jovikstallet. Jag är lite av en historienörd och jättetaggad att ge dig lite nya kunskaper. Nej. Ser inte så imponerad ut. Jag håller mig så gör. Och ser jag kommer igen nu. Det blir jättekult. Så är du redan för rundturen?
Inte direkt. Ja, ja. Men... ja, vad ska vi göra? Jag skulle gärna visa dig något speciellt. Vad säger du? Där är de marsipan. Redan det här för historien, legenderna. Ja, ja, visst. Eller, ska vi köra den? Eller ska ja, men vi kör. Här är något väldigt intressant ändå. Här får jag köra stoppet, vår lilla. Den historien är Jovikstallets lada. Tyvärr, det är inte den ursprungliga ladan för Jarls dagar. Den ursprungliga ladan förstördes efter jordbävning som skakade ön år 1871. Men den här ladan är ändå över 100 år gammal och riktig artefakt. Okej. Okay. Kan vi ta olika? Ja. Så vi får något kul. Vad tar du? Jag tar den nere så här då. Har man sett en lada så har man sett alla. Mm. Ta den andra. Då sa hon. Det finns faktiskt en intressant berättelse bakom jordbävningen. Men jag antar att den inte hör hemma på den här rundturen. Okej, okay, och jag får hela jordbävningshistorien. Vill du höra den eller vill du ska vi gå vidare? Vi går vidare. Okej, okay. Okay, alltså jag måste bara klicka för det är flera... Oj, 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 det är jättemycket. Ja då. Yep. Ja, nej, men det är jag. Mm. Nej, men då man kan hoppa över historierna då, om man vill. Ja, men det är ju skönt. Då kan man ju bara liksom... Nej, vill inte. Om man bara tar det tråkiga svaret, typ, eller som man säger. Vänta, nu följer jag efter någon annan, eller? Nej, det finns massor rykten om varför den har varit stängd så länge och mängder olika teorier är ganska imponerade. Det är allt från att ägaren är bank till att huset är hemsökt. Det är ett ridhus, inget speciellt. Ja, det är inte så viktigt som jag tänkte. Jag kan ta bort det från runt turen. Det sägs att spöket efter Hermans mormors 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 syster är där. Okej, okay. Mm, men då vet ni. Okej, okay. Hermans mormors mormors syster hemsöker det där ridhuset där. Ja, jag har faktiskt inte ens tänkt på att det är ett ridhus. Nej, efter alla dessa år. Men det vore ju roligt att få... Här har vi den stora utomhusarenan som är så fin just nu. Som huserar flera stora tävlingar och har hästmarknaden när det är i stan. Det brukar visst också vara en populär plats för konserter. Det var precis på den här platsen som nationalförsamlingen hölls långt tillbaka på 1300-talet. Inte så intressant. Där. Jo, verkligen. Det var år 1306 som Jorvalldagen blev formellt introducerat som den årliga samlingen för klanhövdingarna. Bla, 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 bla. Ja, hon tyckte det var intressant också. Det är som pajas, men jag älskar dig ändå. För ser ju på min sida då. Liksom. Ja, precis. Ja. Undrar om det är ledtrådar i de här historierna. Mm. Oh, gud, jag hoppas inte det. Du får göra dem nästa år. Jag får gissa. Mm-mm. Jag får googla. Okej. Okay. Jag kommer ihåg den här. Vi har gjort den förut. Om du kisar så kan du se en glimt av det mest enastående landmärket i söder, Nya Jorvik-fyren. Jag bara skojar. Det syns väldigt bra. Vilket är hela syftet med fyr, eller hur? Fyrar gör mig förvirrad. Fyrar har ett viktigt syfte, men jag hoppas att nästa del av rundturen blir mer intressant för dig, sorry. Din okunnighet chockar mig, kära du. Hon sa det till sin nästa på sig. Urban Jarl seglade ut en dimmig natt och försvann. Enligt legenden såg han en gyllene häst stå stående på stranden där fyren är. När han girade kraschade han in i en klippa. Men han överlevde, okej. Okay. Detta var början till Jarlfamiljens undergång. Oj. Ja. Mm. Se där. Åh, det var det här. Ja, man kan klappa grisar och kor och sådana grejer. Ja. Kör mig sitt. Ja, djurparken. Den tillhör inte den officiella rundturen, men jag kunde inte motstå. Titta på den där grisen, den är så glad. Men något som är mer relevant är att Jorvikstallet hade en djurpark på 1950-talet. Vill du gissa vilka sorters djur som barnen kunde klappa då? Upplys mig, säger jag då. Mm. Det sägs att
när de första islandshästarna kom till Jovik så visste folk inte vad de skulle göra med dem. De tyckte att det var för små för vuxna och för energiska för barn. Och veterinärerna trodde att det var halta när det tultade, löjligt va? Så de satte dem i djurparker för att de var fina, fluffiga och lugna. Det tog ett tag innan folk upptäckte att dessa ponnyer kunde bära en vuxen människa utan problem. Nu har vi en sida där. Islandshäst. Okay. Det är sant. Ja, nej men det är ju... Man måste ju lära sig saker på något sätt. Förvånar mig inte. Jag antar man kan dra fram till nästa sån här. Ja, det kan man. Jovikstallet är det äldsta och mest berömda ridsport. Herregud, ridsportsdestinationen på ön. Och är kanske det stall som varit i drift längst utan avbrott i hela världen. Det ursprungliga stallet stod här från att byggdes på 1200-talet tills det förstördes i en jordbävning 1871. Jag gillar ponnyer. Det gör jag inte. Jag ska se till att vi har några ponnyer här till den riktiga rundturen. Nu går vi vidare. Det här var intressant. För det var om att fanns det vildhästar eller inte. Hon tror inte att det fanns vildhästar utan att de har kommit med. Förmodligen att kalterna hade med sig dem under istiden när det var en isbro kopplad mellan Jorvik och Skandinavien. Mm-mm. Skandinavien, så. Okej. Okay. Ja, inte Skandi då? Nej, Skandinavien. Det är så coolt att de typ... de hästarna som är här innan de liksom typ stegrar när man går. Mm. Och uppe. Verkligen. Slart. Och det var rundturen av det historiska Jovis slut. Tack. Tack för att du följde med på rundturen av Jovikstallet. Ja, vi fick 5 sådana här grejer. Och hästen har gått upp i level. Ja, jag är glad att han skickade dig för att hälsa på. Hon är helt okej, även om hon är mer i fel klubb. Ha så kul på festivalen. Okej. Vad har vi mer då? Ja, det är något runt här någonstans. Jag heter Skep. Va? Jaha. Men det är förmodligen någonting här. Är det tävlingen här? Nej, starta grupptävling. Nej, inte då. Men kanske inte grupptävling, men det var tävlingen, kan jag tro. Kan jag tro. Här har vi i alla fall ryttartävlingen. Japp. Tar du den översta först? Ja. Jag tror jag gjorde den. Vi ser. Okej, då kör vi. Med marschbanan, vi är jättelångsamma. Ja, just det, man springer åt andra hållet. Det är samma som förra året, eller? Ingen aning, jag tror inte jag var här förra året. Nej, det var det nog inte. Vänta, vad är det? Det är april. Jag kommer inte ihåg vilket när den var här förra året. Jag var ju dålig då. Det var ju typ i maj som jag åkte in och då var jag liksom inliggande sen dess. Ja. Så jag tror inte jag var på spelhumör. Jag tror inte det heller faktiskt. Nej. Oh, yay! Jag lyckades. Yay! Jag har ett grönt med där uppe också, såg jag. Där vi startade. Det är väl för att vi gjorde rundturen säkert. Oj, ni kastade den på level igen. Vi tar nästa. Och nej, där hoppar jag. Det här kommer inte gå bra. Vi får massa grejer att handla för. Ja, men hur? Vi ser det positivt. Fast jag kommer att vara vartenda hinder. Hjälp.
Ja, men du ska säkert hoppa över dem sen igen. Så att om du redan rivit dem vill du bara springa igenom dem nästa gång. Så sant. Ja, där stod Olivia. Ja, men hallå, vilken väg springer jag? Jag har mina specialvägar. Åh oh no, nu följde jag efter dig. Det var ingen nej, jag har aldrig det när det hoppar honom. vad säger du? Och det är sådana här liksom förverkerier och grejer. Oj, jäklar. Vad ska jag? Upps. Lång den är. Ja, men och nej, jag missade Tinder. Trorligt klar nu. Ja, det. Så där. Ska vi gå upp och prata med den här gröna? Så vi får se vad vi har gjort. Oj, nu var det mycket folk i pusset. Terrängtävlingen och den. Och då vill hon något mer. Det finns många spännande aktiviteter runt Jovik i år. Se till att kolla in alla. Okej. Grymt. Jag kommer vara här under hela festivalen. Kom och rappa med mig när du vill. Ja, visst. Där, jag kan bli level igen. Herregud. Level 4 bara vara här. Herregud, vi kommer ju ryka upp i level här. Men vi ska vi göra ett champ sen. Ska vi spännande se vad vi får då. Ska vi ta den gula här borta vid djuren? Ja, jag sa det. Var, det är nog att man ska prata med honom där. Och, ja. Alltså han vid djuren så att säga. Andy. Så. Välkommen till Jovikstad, fantastiska djurpark. Vi har en massa jättesnälla djur som väntar på att bli klappade och kramade av dig. Bara gå och klia dem ordentligt, jag kommer älska det. Okej. Okay. Oh. Jag vill leka med grisen. Och gullefäl. Så söt. Vicky. Måste fånga grisen först. Ja, precis. Man får liksom jaga honom. Och räven. Ta den. Vart är den? Ja, den var här borta för mig. Där är du. Ja, darling. Jättesöt. Och så här ser katten också. Jag ska gossa med kossen. Och det är så mysigt men hur de gör kramar de verkligen. Där kan man gosa med ugglan också. Tror du? Jag vet inte. Jajamän. Det ser ut som du står i. Nej men nu är det med katten igen. Och här är en höna. Ugglis. Så, vi klickar på det. Nu tror jag att jag har klappat alla djuren. Nej, det är inte jag. Jag bara klappar några, men det är okej. Okay. Helt okej. Okej. Okej, då... Jag har fortfarande någonting på min... Vart är det? Nu är det Morland igen. Jag har Morland, precis. Ska vi gå tillbaka? Det var ju gratis här borta. Snart borde vi kunna handla också för alla våra. Ja, men precis. Hur många har vi nu? Jag får kolla det. Kommer alldeles strax. Välkommen tillbaka. Okej. Transport i växthallet har vi gjort.
se någonting mer här. Det är onsdag där. Det är bara den kvar man ska göra då, antar jag. Vi ser hur många vi har. Oh, vi har 36. Nu går och kika på kläderna. Va? Nej. Nej. Okej. Men nej. Okej, här har vi byxorna kostar 20. Jag är tillbaka, vad gör du? Handlar? Jag kollar lite hur mycket det kostar. Det behöver bara att kosta 20. Vi har 36 nu. Ah. Har vi. 36. Ska vi se. Kommer upp hit. Jag behöver ju lite kläder i. Nej, det var visst ridklubbsmästaren. Det var inte det jag skulle. Ja, jag vet. Jag gick det först också. Jag bara, Nej. Ja, men jag... Nej, där kunde man ju köpa med pengar. Vart var det med? Det var någon annanstans man kunde köpa. Nej. Inte monster. Det var två ställen vi gick till där man kunde köpa. Just det var Bobcats också. Just det. Just det. Köper de här vansinnigt snygga handskarna. De var jag svaga för. Så. Bobcats är ju inte tävlingsbara. Var de grejerna tävlingsbara där uppe? Jag köpte... Jag ska... Ja. Jag köpte den här brokadgrejen. Den var tävlingsbar. Ja. Ja, för det var inte Bobcats grejer. Ja, okej. Ursäkta att jag försvann. Det var IRL som kom och trängde på. Bilen, ja, var färdig. Så är det så livet? Det kommer först. Är det en salad i guld? Okej. Men alltså, jag har fortfarande någonting som... Nej, men nu vet jag vad det är. Det är ju förstås att den väntar på att det ska gå till ett championat. Ja, jag tänkte också på det ett tag och sen bara... Där satt den. Ja, vad du sa innan, jag hängde inte med riktigt. Kan man alltså åka direkt till championatet? Eller jag fattade inte. Nej, jag trodde bara att liksom, man kan kolla vilka tider det är och sen så får man liksom bara vänta. Mer eller mindre. Mm-hmm. Nästa är i klockan 2 i New Hillcrest då. Om 8 minuter. Ja, men då kan vi göra det. Då kan vi få lite... Jag tänkte vi får byta häst, men det ska vi inte göra. Nej, det var ju precis. Vad är det vi inte ska göra? Vad ska vi säga? Jag köpte lite nya grejer. Jag köpte det och så köpte jag dem. Braket och benlinnorna köpte jag. Okej, jag köpte jackan och handskarna. Snyggt. Det passar ju jättebra med en vit rosett nu, känner jag. Men, men det där schabraket passar ju på med den där miljardjackan. Ja, precis. Miljardjackan. Precis. Jag är värd en miljard. Ja. Alltså jag älskar ögonen på den här hästen. Ja, de är så fina. Extremt fina. Jag går upp och vänta 8 minuter. Men vi kan gå upp och kika här lite. Vänta, what? Va? Vad har du hittat? Jag fick upp en ruta där det stod du har fått nya starcoins. Va? Är någon som har gett dig det?
Alltså jag... Huh? Jag har inte köpt Starcraft, vad har hänt? Hur mycket då? Hur mycket då? Hur mycket då? Jag vet inte, jag har inte koll. Men... Grattis! Grattis! Ja men, typ bara, det var den skala som jag köpte. Okay, jag rider exakt som du gjorde här. Okej, okay, du ska rida det här. Ja, precis. Och vad var det du sa precis innan? Nej, det funkade inte. Jag vet inte. Det funkade inte. Jag fick inga Starcoins. Men alltså, what? Alltså, okej, okay, men vad, jag förstår inte. Jag har placerat ut det här bakgrunden. Okej. Okay. I don't get it. Jag förstår mig inte på sånt här. Till det, man kan gå och prova dansgolvet. Det kanske är för att det är upptaget. Eller så att det är folk som är där. Ja, vi kan testa dansgolvet. Ja, dansgolvet. Men alltså, blir man typ... Vart var... Ja, det står det. Ursäkta, det stod det att ponnychampionatet startade om 5 minuter, stod det. Men, va? Jag kollade ju på den där tavlan, stod det nu helt... Kolla om jag kollar helt fel, jag kanske är helt ute och... Du kanske kollar på fel lag. Där. För jag tror den kommer upp, så kommer den upp på måndag, man bara klickar på Jaha, den och byter på onsdag. Äsch, då måste vi ha en ponny snabbt som att den. Onsdag och klockan är snart 2. Ja. Ja, det är ponny. Okej, fort hem. Hämta min den jag satt på. Ja, precis. Nu är det bråttom. Det är bara 4 minuter kvar. Ah, ja, men vi hinner det för 4 minuter. Herregud. Bara ta en ponny. Bara ta en ponny. Ja, du som har så många. Eller? Ja, men, har extremt många. Men alltså, hallå? Varför? Var tog min ponny vägen? Ja, just det. Du skickade ju bara hem den. Ja, men precis. Jag bara, hallå, det är du. Ah, jag kom på en dålig sak med bara att ta rid på den här hästen nu. Den har ju liksom, om jag gör som jag då, byter skor. Så... Ah, ja. Den har inga... Den har inga skor. Eller den har skor, men dåliga skor. Nej, gud, extremt långsamt. Alltså, det passar verkligen i namnet kafferast, alltså. Hinner du upp till champet? 3 minuter kvar. Ja, jag hinner. Alltså nu tog jag bara en pony här. Det här ser förfärligt ut. Åh, så hemskt. Helt okej. Jag ber om ursäkt med fruktansvärda matchen. Ja, men jag brukar sitta, det är helt fel nyans på de här handskarna. Men det sist passar inte, men den passar inte till det. Oh, la, la, la. Och nu bara... Passar jättebra med den här, vad är det? Sony. Det är inte Sony, det är den andra. Okej, och dessutom så de här sakerna jag köpt kan inte sitta på den här hästen, så jag får köra. Du får köra utan. Oh no. Ah, ja. Perfect. Men ska vi upp dit då? Eller ska vi ta från här? Men kunde man det? Hur då? Jag har ingen aning. Nej, vi går upp hit. Nej, vi går upp hit. Ja, precis. Det känns säkert, för det här går man ju för att faktiskt köra det. Så. Ja, misslyckas. Känns säkert. Åh, jäklar, min låda. Här var det mycket folk. Ska vi prata med Julie då? Eller vadå? Hej, så slutar vi på en championatet idag. Ja, det ska jag göra. Ställer upp i pony. Jajamän. Okay. Stod det, man fick 200 för... 250 XP får man. Och tröstpriset är numera 200 jordvikskilling. Så att nu är det inga 25 längre. Nu får man ju mycket. Åh, herregud, det var väldigt mycket folk. Alla ska liksom... Men vänta. Är inte den här en ponny? Du är garanterad startplats. Första gången jag tryckte fick jag inte startplats. Jag tror inte trycka 2 gånger. Det måste vara för att vi är så många här. Tur att jag såg det. Oh god.
Kollas bara... du? Nej, men det var bara för att vi var i grupp. Jaha, okej. Okay. Har du anmält dig? Ja, jag gjorde det igen. Panik. Nej. Så är det när vi... Och där är Ingeborg i sitt fina lila tandhår. Sars Dejbel, ta tillbaka tandhåret. Tack. Ja, precis. Så vackert, så vackert. Men alla gånger man ska ha tantvecka och så finns det inget tandhår. Ja, men det ska vara som en tar i. Man bara, tandhår. Ja, ska man, jag kanske ska då, nu när jag ändå ser ut som jag gör så ska jag väl ta den där miljardjackan. Ja. Bara för att fira det lite. Så det kan ju inte bli värre, tänker jag. Nu förstår jag varför du är här om jag säger så. Byt tillbaka till okay. De 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, det är 0. Okej, okay. Får vi se om vi hamnar i samma grupp. Ja, men precis. Jag blev ju level 21 förra veckan. När jag gjorde slutet på uppdateringen då, dagen efter. Ja, just det. Det blev det. Yay! Och exakt så många XP som behövdes. Så nu är min hela den där långa raddan där nere helt tom. Ja, jag tror det kommer bli en hel del. Cool. Nu, alltså det... Jag är grupp 4. Jag är grupp 3. Oh my god. Det är mycket folk det är. Nej, men det är inte, har det varit några XP till gubben alls? Och till nu? Mig grupp, det är en som är ren här. Va? Det är en som har tagit det här pulvret så att det är ren. Okej. Okay. Jag bara. Okej. Okay. Är det alla i sina tävlingsbara outfits och jag rider barbacka? Yes. Ja, det är bra det. Yes. Jag rider bara för, men hallå, nu är jag snart. Och jag kör ju bara för att få XP och att göra klart den här grejen. Ja, precis. Ja. Men, jo, men har det varit någon XP till gubben alls? Jag tror inte det. Nej, det har varit det hästen. Nej, ingenting. Därför att jag ligger på 80 000. Och det fick jag ju förra onsdagen. Så att inget. Nada. Nu startar vi. Jag har fortfarande 12 sekunder kvar. Så mycket folk. Undrar hur många grupper det var. Oj, nu startar vi. Let's go, coffee break. Nu är kafferösten slut. Ja, precis. Nu visa vad det går för. Tycker ändå det är skönt att de har gjort lite sådär att man inte behöver se. Eller jag skojar bara. Nu ser jag alla folk. Men man förut jag för mig att de hade gjort någonting och man inte behövde se så mycket folk bara för att du blev typ irriterande eller typ jobbigt. Är det så? Jag vet inte. Jag har ingen aning. Men jag för mig att det var någonting bara för att folk klagade på... Folk brukar ju gå runt och igga folk precis innan. Ja, men precis. Jag champar så sällan så att... Ja, men som här. Det var länge sedan. Jag ligger näst sist här nu. Jag är på plats 13, inte så dåligt ändå, med tanke på min 10 blev jag. Ja, men duktigt. Fantastiskt. Nej, jag fastnar. Så typ 1000 andra. Jag blev 11. Grattis. Bra jobbat. Det sista där man kan hoppa över hindret så missar jag det. Men alltså 200 killings. Det är ju värt att kämpa nu. Ja.
Är det. Men nu ska vi se, när får man XP till hästen då? Och plus att man inte behöver gå till, man kan bara dubbelklicka och få dem direkt. Men. Ja. Jag höll inte koll på XP på hästen, gjorde du? Nej, jag gjorde ju inte det. Vänta, vi kanske får gå ner till henne här först. Första ja, gången. Precis. Vänta, jag har något att prata med här uppe först. Va? Har du något att prata med där uppe? Ja, jo, hon är här. Hon står ju här uppe också. Va? Eller Julie står här. Nej men, what? Snyggt jobb, Bert. Det måste meddela oss när du utför sitt arbete. 2,50 till hästen. Nej men, det skulle vi ha gjort innan. Jag antar det. Nu fick vi ingenting. Men jag pratade med henne innan. Ja, fast jag pratade med henne där borta. På... Jag pratade med henne här borta och där. Jaha, men fick du då? Ja, jag fick 2,50 till hästen. Okej. Men du kanske får vara här borta. Vi får se. Jag kanske får vara här borta, precis. Tävla i championat. Kom tillbaka. Ja. Enastående, kom tillbaka igen imorgon. Ja. Jag fick 2,50 igen. Du fick dubbelt för du tyckte jag på båda. Bravo. Oh, min häst gick upp i level. Kaffepeck är level 9. Bravo. Ja, så okej. Så där fanns en chans att få dubbelt. Ja. Och så har vi nu med Tän här då. Vad underbart. Mm. Jag hoppas få se ditt namn på resultattavlorna. Jag är så glad att se och rikta festivalen. Kolla in den nya tävlingen i championathubben och alla viktiga platser. Det finns mycket att utforska. Ja. Oj, då får man 10 till av henne då, om jag kan klicka på henne. Japp. Nice. Nu är det... Har vi missat något nu? Men nu är det bara de här grejerna då, man ska göra då, typ varje dag, antar jag. Men vad är det för grejer man ska göra varje dag? Eller är det bara det att man ska liksom, för att få de här grejerna tänker jag, de här pengar, vad heter det, poletterna, hur får man dem liksom? Precis, är det tävlingarna, ska man göra alla? Jag antar att det är att man gör de här tävlingarna som existerar vid, alltså vid Jovikstallet. Ja. Man gör då alla de tävlingarna och så gör man... Nu får jag byta till brymt igen. Så. Och så gör man alla, vet du, alltså, om man kämpar så kanske man får också, vem vet. Ja, jo, det får man nog. Och sen så tänker jag att det kanske kommer nya saker också varje vecka. De brukar ju lägga till lite. Brukar ja, de men inte precis. Det är mycket, mycket möjligt. Oh, någon var i grupp 6, så det var väldigt många grupper. oj. Ja. Nej, men jag tänkte det liksom. Alltså, jag har aldrig varit i grupp 4. Herregud. Jo, men vänta. Någon gång så hade Sneaky Dragons något... jag vet inte vad det var för något event tror jag ni hade. Och det var championat. För då ja, råkade jag... just det. Nej, men jag vet att jag skulle köra championat. Och då var jag typ i grupp 7. Då var alla på hela servern där. Ja, alla... Vi hade championat, vi skulle köra champ och då var det, alltså jag tror det var en grupp som var alla i sneak och var det en person som inte var i sneak. Så det var lite kul, man tävlade mot liksom klubben. Så det... Ja. Jag var inte med på det, tyvärr. Men det var, ja, det var kul. Nej, men det är ju jättemycket att göra. Alltså jag tyckte det var riktigt bra. Jag är inget fan av den här rundturen med henne. Vi märkte det. Ja, det kanske märktes ganska tydligt. Men det har ju aldrig varit. Det är liksom... Historia är väl inte mitt här. Bara, jeho!
Jag hann nästan slänga in lite om vad det handlar om. Ja, men precis. Släng in lite där på kanten så att det kunde bli lite... Stopp, det var en gyllene häst. Nej! Ja, men precis. Men rappa kan jag. Ja, precis. Det kan du. Jag kunde tyvärr inte beatboxa så bra. Sorry about that. Ja, men det, tillsammans blev det ja. Ja, men alltså vi har väl typ... Är det något annat vi har missat? Alltså? Jag tror inte det. Nej. Jag tror inte vi har missat så mycket. Jag tror inte så mycket i alla fall. Nej, men... Det är så mycket folk och det är så mycket att göra som... Jag blir lite vinsig. Ja, men precis. Man blir liksom bara lite i bollen här bara för att det är så mycket folk. Vi har köpt häst, det är ju viktigt. Ja, vi har köpt häst. Mm. Och där får man ju tänka på att det är ju bara de här 4 veckorna som ni har tid att köpa de här hästarna. Så ifall ni vill ha antingen araben eller det är just det engelska fullblodet så passa på. Och sen så har ni ju och den här Lusitanon. Ja, okej. Den här Lusitanon är extremt... Den här är extremt vacker. Bruna Lusitanon här. Ja, vacker. Ja, så finns det finns några här. Men det kanske kommer fler hästar, vem vet? Ja, men precis. Jag har en liten sådär att det är väldigt möjligt. Att det precis. Att det kan ske. Det kan ske. Ja. Men ja, vi får se vad som händer. Men ni hör ju säkert från oss igen snart. Men ni får ha en fortsatt trevlig eftermiddag idag. Så ska vi försöka bli sane igen. Vi ska försöka fixa en bättre outfit. Ja, definitivt. Det får vi gilla också. Ja. Och hoppa lite mer. Och hoppa lite, ja precis. Ja, det ska vi göra. Men det får det så bra. Så hörs vi. Hejdå. Hejdå.